1, 2, kör! Häst nummer 1 Muskelknutten leder loppet. 2 Reb närmast, sedan följer 3 Purjo. Sen har vi 4 Axtorps Alert. Sedan följer 5 Jolina Roll. 6 Lill Elof. I täten nummer 1 Muskelknutten. Närmast följer häst nummer 2 Reb upp på utsidan om Muskelknutten. Sen följer som tredje nummer 3 Purjo. Men det skiljer 20, kanske till och med 30 meter mellan täten och hästen som just nu är 3, som i och för sig tar på ledarparet meter för meter. Längre ner nummer 4 Axtorps Alert. Sedan hittar vi nummer 5. Det är Jolina Roll, 7 Sunds O'Boy. Täten är då alltjämt nummer 1 Muskelknutten med 2 Rebs nätt på utsidan. Och tredje hästen, det blir fortfarande då nummer 3 Purjo. Här har vi också 4 Axtorps Alert. Vi hittar sedan häst nummer 7 Sunds O'Boy. Där är 9 Tuforia CC. Sen kommer 5 Jolina Roll. Sen har vi häst nummer 6 Lill Elof. 8 Rakel Ernst och 10 Algunnens Atisson eller Eitusson i par som sista. Så galopperar utvändigt ledaren nummer 2 Reb. Då är det Muskelknutten som fortfarande är i täten. 2 Reb har hittat benen igen och är tillbaka. Bra fart under hovarna och är på väg att ta täten. Tar den då av ett Muskelknutten. Som tredje finns 3 Purjo. Och sedan har vi fram som fjärde häst nummer 7 Sunds O'Boy. Här försöker också häst nummer 9 att taga på Sunds O'Boy. Det är Tuforia CC som är framme som fjärde. Sen följer som sjätte häst nummer 4 Axtorps Alert. 2 Reb leder. Försöker ut i banan häst nummer 9 Tuforia CC. Där finns också invändigt Sunds O'Boy. Så har de hunnit ikapp Reb. 7 Sunds O'Boy i täten. Det är 9 Tuforia CC som är på utsidan. 2 Reb verkar ha gett upp. 9 Tuforia CC stannar också av. Diskvalificerad häst nummer 2 Reb Elina Johansson. I täten Sunds O'Boy. Andra häst Tuforia CC. Sen är det Reb då som är diskad och lämnar fältet. Vi hittar sedan nummer 4 Axtorps Alert som tredje häst i nuläget. Sen följer efter den hästen då nummer 1 som är Muskelknutten. Och sedan nummer 3 som är Purjo. Det är alltjämt då i ledningen häst nummer 7 Sunds O'Boy. Tuforia CC är på utsidan.
Resultat lopp 14. Här vann 7 Sönna Wallberg. Hästen är tränad av Amanda Lantz som också är ägare från Söderhamn. 2 blev 9 Tyforia CC och 3 blev 4 Axtorps Alert. 7-9-4. Avslutningsloppet idag kommer Sundsåboy och Sundsåboy och Vilma Wallberg stiftar bekantskap igen. Ett stort grattis. Tack. Hur kändes det här? Jo, helt otroligt kul. Du har liksom, jag ska inte säga lämnat ponnytravet, men du har kört ponnytrav och gått upp på storhäst och idag kör du mer storhäst än ponny. Ja, det gör jag. Och så får man stifta bekantskapen, ska vi väl säga, med sin gamla ponny och trontjänare Sundsåboy. Hur känns det? Ja, det var jättekul att träffa igen och att vinna, det var ju helt otroligt kul. Det lär man väl säga. Ett jättestort grattis. Tack. Vi tar några ord med tränaren också, Amanda Lantz. Vi vill börja med att säga grattis. Tack. Hör du står på sidan, hur känns det då? Ja, lite nervöst. Ja, men det förstår jag. Vad roligt av dig att låna ut hästen till gamla ägaren och tränaren. Ja. Hur tänkte du där? Ja, jag vill se henne köra nu också. Ja, vad roligt. Ett stort grattis. Tack. Då ska vi se. Andra pristagaren till Tyforia CC och Ebba Handler. Ja. Det gick jättebra, Ebba, och du försökte utmana ett par gånger, men så fick du lite trafikproblem. Ja, men hon gör ett bra lopp tycker jag. Hon har ju lite lätt till galopp ibland och det fick hon i sista sväng, men sen hon gör det bra ändå. Sen körde du inte så spårsnålt heller, får jag säga så, utan att vara elak. Ja, det får du säga. För du hade rätt så vida spår. Ja, jo det hade jag. Speciellt på upploppet, men ledaren svarade, så då vill jag inte köra så nära heller. Men då är du nöjd. Grattis till det här. Tack så jättemycket. Och 3 mål var Felix Sundgren med Axtorps Alert. Vad summerar vi loppet, Felix? Det kändes faktiskt bra. Jag trodde han skulle bli diskad och ta en till galopp på upploppet, men... Ja, men nu får du lägga av. Du tror jämt att du ska bli diskad eller köra galopp eller någonting. Och så är du 1, 2 eller 3. Jag vet. Grattis till det här. Tack. Segerdefilering då. Dagens 14 och sista lopp. Här kommer Sundsåboy. Sulken sitter. Vilma Wallberg med på sulken sitter också Amanda Lantz. Placerade hästar lopp 14. Sundsåboy är först